ajaj. Slå en till redan. Lite stora trädet där. Ja, lite vänster om det. Lite vänster om det, för hela det är alltid att luta så. Ja. Hur mycket du är. Nej, men man vet inte. Callaway, jätta med röda pekar, vet han, två år. Ja, Callaway, han vill ha en Callaway. Ja, den är gul. Det är bara han och den andra fjorten som hade höjt. Ja. Han är perfekt, Micke. Ja, jättebra. Ja, det kan vara bra. Jag vet inte om det går upp. Nej! Jag tappade den här. Ja, jag har den. Den gick lågt. Lågt och så ner i hörnan där, va? Ja, någonstans där. Bra att sätta upp. Ja. Jag har den tajtaste för jobbet. Den är nästan värre den. Den är värre vänster. Ja, fast den ser vi. Den ser vi. Det gillar vi inte. Ja. Nej, du. Ja, det vet jag inte. Jag tror inte det.